tillbaka till en ny vlogg. Det var ju 100 år sedan vi vloggade och vi ska se Emil bakom kameran. Vi har skaffat en gimbal till vår vloggkamera så att nu kan vi få massa häftiga bilder. Så att det inte skakar. Ja, så att inte videon skakar. Så det här kommer bli en skakfri video allihopa. Men vi är ganska stressade för att idag så är det premiär på en serie som Emil är med i. Zombie Splash Attack! Så vi ska till Malmö idag! Vi ska dit med våra vänner, Emils mamma kommer. Vad gör du nu, Emil? Vänta. Vad rolig! Där Emil! Oh, jag glömde att trycka record. Skojar du? Ja. Du skojar? Ja. Ja, tur. Hello! Här sitter jag och äter min mat. Välkomna till vloggen. Det var länge sedan vi var på Emil och Isabelle. Det var typ Siv och senast, va? Ja, jag tror det. Och det heter första vloggen 2023, 2024. Och så vanligt sitter du och äter i vloggarna. Oj, förlåt. Ja, vi ska åka till Malmö idag. Och jag ska vara med i en serie som heter Zombie Splash Attack. Så jag skådespelar alltså. Det är ingen dokusåpa eller det är ingen sån, utan det är... Och det är ingen YouTube-video. Nej, utan det är en skådespelarinsats för mig. Som kommer att sändas på TV. På SVT? Hur känns det, Emil? Jag vet inte om det känns på TV eller om det känns på Play, men det är ändå coolt. Så vi ska dit idag på event och träffa folk, ta lite här bilder och kolla igenom denna serien för första gången. För sen så släpps den serien imorgon då. Alltså nu när vi spelar in. Så vi ska dit idag. Jag har inte sett detta innan och imorgon släpps den. Vi ska till en biograf, ja. Måste vi ändå säga. Och vi ska dit med våra nya kompisar som heter Oskar och Ida. Som vi har känt i ett år typ. De är väldigt bra kompisar till oss. Och sen ska deras syster också med, som också är bra kompis till oss. Idas syster ska med, som heter Emily. Men hon vet inte om detta, att hon ska med. Och vi ska hämta upp henne då och överraska henne. Vi kan ju berätta mer i bilen sen. Jag tänker att vi spelar in när vi kommer där. För hon tror ju att det är Ida och Oskar som kommer att hämta upp henne. Men det är vi som kommer att hämta henne. Men vi har lite bråttom nu, så nu tycker jag att vi... jag behöver duscha och byta om. Du är redan klar och vacker som en... Jag är redan klar. Hej Emelie! Hej! Kul att se dig! Ja, alltså, ja okej. Okay. Kul att se dig! Ja, det är detsamma! Hej, hej! Hej, Lisa! Hej! Hej! Jag gillar inte sånt här, jag är helt skakig. Det här är din svensexa. Ja, vad fan, har man inte friat än? Nej, och det heter möhippa. Ja. Okej. Okay. Så det här var en överraskning. Att ni var med? Det var en fin överraskning i så fall. Nej, alltså... Hela detta är en överraskning. Men jag vet ju inte vad det är ju. Vad har du med dig? Ingenting. Inte badkläder och så? Nej, det sa ju att jag inte behövde. Jag skulle inte ha med mig någonting mer än... Sovställ. Nej. Men är det Oskar som har sagt att du ska säga detta? Nej. Jo. Vet du vad vi ska då? Nej, jag vet ingenting. Jag vet ingenting. Det enda jag fick av Ida det var att jag skulle ha på mig någonting fint, något jag var bekväm med. Ja. Och sen vet jag inte mer. Hej! Hej YouTube! Vi är i Malmö nu och vi har hämtat upp Emle här. Emle älskar Kepler. Ni som har sett Dreamhack-vloggen på Emils kanal, kebab, ni vet. Har du något att säga om det? Det här ska jag förlåt. Vi har inte sagt vad vi ska än. Nej. Har du några aningar? Jag slutade, jag trodde ju inte de skulle med när ni sa det, så nej, jag har googlat igenom allt. Och, nej, nu vet jag inte. Nej, jag har ingen aning. Nej, jag trodde först att det var så här stand-up eller sånt, men bastards, då jag vet. Nej. Tänk om ännu roligare än stand-up, eller någon som är ännu roligare än... Är du som är kändisar här eller? Oj, allihopa! Ska ni gå på filmtime? Ja. Ja, vad kul det ska bli! Har du biljetter till mig? Men det är hemligt. Jag hörde något där. Ja. Nej, men vi ska ju på någon komiker. Men sen har vi... Eller? Nej. Komiker. Det är någon som är ännu roligare än komiker. Ja, ännu roligare än komiker. Vet du inte vad du ska? Nej, inte jag heller. Jag trodde vi skulle hänga här och samlas på Nej, jag tyckte det var trevligt. Du med? Ja. Nej, men
Nej, men om du tänker efter så pekar du. Okej, är du med då, Emily? Ja. Ja. Vi ska till Thailand. Nej. Vi ska på förhandsvisning av min serie. Nej, inte på bio. Jo. Va? Ja. Nej. Jo. Men då ska vi få se hela din serie. Ja. På bio. På bio? På Pandora. Ja. Det vi inte kunde hitta innan. Det är ju en bio. Ja, ja tydligen. Ja. Alltså herregud. Vi ska till SVT nu. Nej. Jo. Nej fy fan. Okej, Eriksson kommer vara. Ja. Alltså, det här hade jag ju kunnat googla 8000 gånger om. Har du inte fattat det här då? Nej. Jag tror det var. Han har till och med blockat dig på sin Instagram. Har du inte lärt dig? Det är det därför du inte har svarat mig. Jag har skickat jättemycket och åker det till dig. Det har varit nästa projektet och har varit hemligt. Jo. Och så vinner jag med mig. Vad kul. Jag har ju fått blocka dig och sånt. Så att, ja men jag har tänkt på det. Varför har du inte svarat mig? Nej vad kul. Och det här trodde jag inte. Det hade jag inget. Jag trodde vi skulle bara umgås och så. Vad är ni andra taggade då? Sjukt taggade. Mycket. Lincoln. Ja. Du var taggad. Ja nu bara. Nu föll en polett ner. Ja. Vad har du att säga, Lexus? Jag hörde att du ska få en kompis hit. Ja. Va? Ja. Din är du? Ja. Ska bli kul att träffa han? Ja. Vad heter han? Vide. Vide? Det är röda mattan. Är det röda mattan? Jag tar att jag fixar här. Ballonger grejer. Filmar du? Ja. Är det till YouTube? Ja. Tjena, tjena. Tja. Vad ska jag säga? Det är premiär. Ja, du kan säga vad du vill. Prenumerera och likea. Och här är min kompis Ville. Det här är ju huvudskådespelaren. Ja. Ja. Viktor. Och det här är Kebab. Birollen. Så huvudskådespelaren, Viktor, eller? Ja. Ja. Du började ju här. Här. Det är alltså denna serien. Och nästa projekt, det är någon av de här. Ah. Och kanske jag med. Ja. Vi kan göra det tillsammans. Ja. Jag kan vara, ja, jag kan spela YouTube i någon av de filmerna också. Tycker du alla ska kolla på den? Ja, gå in på SVT eller SVT Barn och bara klicka på Zombie Splash Attack. För du kommer älska serien, tror jag i alla fall. Kan man föra någon replik från serien? Jag laggar ju! Wow. Är det ett prank eller? Isabel. Detta, oh det. Kan inte hålla på så. Oj, vilken närbild. Oh, det ska bli jättespännande. Vi ska se den här falafelfilmen. Ser vi kul, Björn? Falafel, ja. Ser vi kul? Ja, jättekul. Ja, det är ju någonting som blir jätteroligt att se dig som skådis i den här serien. Va? Ja. Vad tycker ni? Ska bli kul? Ja. Jättekul. Varför heter du Kebab? Varför? Jag gillar kebab. Är du en kebab? Ja. Va? Är du en kebab, Rudolf? Ja. Hoja! Kör kebab. Ja. Jag hörde att du ska vara med. Fan skit. Ja. Är det? Ja, jag tittar på din videos typ varje dag. Gör du det? Ja, på datorn. Fan vad nice. Säger att där vinner en speldator för level 100. Men det är ju serien, man kan vinna den speldatorn. Men de trodde det var på riktigt. Ja, det var roligt. Hej hej! Ska det bli kul att kolla på serien? Ja. 1, 2, 3. Rakt i facet!
Jättekul. Snart börjar vår film. Hej, jag heter Olle. Ja, Olle. Leva säger något. Jag är Ulles granne och detta är min lille Blink. Jag och Ulle och Lukas spelar väldigt mycket Fortnite. Och Ulle är ett Fortnite Pro faktiskt. Ja. Nu är vi på väg in i salongen. Vi ska se biofilmen. Jag började gå för jag trodde vi skulle få plats. Och så började alla gå. Det var exakt det jag tänkte skulle hända. Wow, jag tror vi ska sitta längst fram. Nu tycker jag att vi sätter igång, eller hur? Jag heter Sofie Malmgård och jag har skrivit manus och regisserat Zombie Splash Attack som vi ska se just nu. För nu ska vi se på serien Zombie Splash Attack. Nu kollar vi, okej? Hallå allihopa, här kommer rykande till er. Let's go! Det är inte säkert att det här är en bra idé. Det kommer Charlie att märka alldeles strax. Stå still! Upp med händerna! Polisen är på väg! Är det att pranka då? Vadå prank? Det här är allvar! Är du någon youtuber? Nej. Ja, det är en challenge. Vad konstigt, jag brukar ha koll på alla challenges. Stå still, sa jag. Det här är ingen challenge. Okej, så vi kör en lek. Är det gissa vapnet? Är du utklädd? Är du Doggo? Tomato head? Eller vill du ha en selfie? Alltså, du måste vara världens mest korkade tjuv om du tror att jag vill ta en selfie med dig. Varför skulle jag ens vilja det? Nice t-shirt. Ja, men det här är alltså... Det är Feffe eller Falafel. Och han är känd från YouTube. Luca följer honom. Är du ihop med han? Nej, men jag ska berätta. Om du dejtar min mormor kommer jag aldrig mer kolla på dina YouTube-videos. Där Feffe är ju min kompis. Ja, vi är vänner. Även om det är lite ovant att ha en mormor som är gamer och kompis med Lukas idol. Hej, sommarskogen. Jag väntar på att Charlie ska ringa. Tjuven, var det en zombie? Nej, alltså, jag fångar tjuven. Och du vet vem det är? Är det vår gamla vikarie? Nej, alltså, det... Kom. Luca kommer få sitt livschock. Tjena, Luca. Feffe! Falafel, oh my god, jag älskar dina videos. Gör det? Ja, men vad roligt att höra. Jag är kompis med Kiki och vi brukar spela ihop. Oh my god, Charlie, din mormor är en gamer. Kiki, du är god på riktigt. Och du hade rätt, mormor var sus. För det var henne i Feffes video. Jag visste det. Ja, Kiki trodde inte någon skulle känna igen henne på bilden. Eller hur, Kiki? Charlie. Väldigt, väldigt kallt. William, vad var svårast att spela in, tyckte du? Att
och så mycket. Stackars lilla fick äta jättemycket. Anna, vad tyckte du var svårt att spela in? Ja, det var kanske ibland, eller var det skulle vara lite mer lugn och seriös. Och så fick du säga till mig, för det var här inte så lätt, för det var Anna inte så mycket kokobäng. Det var just det, det skulle vara lite allvarligt. Ja. Ingenting. Jag tycker det var svårt att spela in er scenerna. Alltså, utanför min gaming-sättning. Nu har vi sett klart Zombie Splash Attack. Och vad tyckte vi allihopa? Superbra. 10 av 10. 11 av 10. 11 av 10 då. 11 av 10. Var det 11 av 10? Ja. Ja, nice. Det var riktigt bra. Du var jätteduktig, Emil. Ja, jag är förväntan duktig. Ja, tack. Jätteduktig. Vi får ju inte ta med allt som vi såg i den här vloggen, men ja, ni får se serien, för den släpps ju, den har släppts, Zombie Splash Attack på SVT. Så in och kolla på den och stötta Emil i hans skådespelarkarriär. Vill du säga några ord, Emil? Ja, jag fick en ros. Och jag tyckte det var kul att vara med. Lite, tyckte det var lite småpinsamt att se mig själv när jag skådespelade på riktigt. Mm. Men det var fett kul. Så säsong 2 kanske kommer. Vem vet? Nu ska vi gå och äta. Ja. Nu är alla hungriga. Japp. Isabel, ja. Nu får du berätta här. Det här är också till vår vlogg. Nu är vi på vårt favoritställe, LC. I Malmö. Vi är här med våra vänner. Det är första gången ni är här. Ja, det ska bli gott. Det ska bli spännande. Inne äta köttfondue. Nu kommer maten in. Ja, jag är på mig. Så är det bra då. Sluta inte på mig. Hoppas ni har en trevlig fru. Tack. Oh, vi fick 2 pinnar var. Kolla vad. Oj, det kanske är meningen då. Ja. Oj, vi fick inte reda på vilka såser det var. Nej. Vad sket är det? Okej, då får man sån här. Men så här stora ska det inte vara. Så kanske. Vi kan bli en skål till, ja. Du får väl bara ta in en. Så, 2 köttbitar. I så. Låt man dem ligga där och götta till sig lite. Och så får man inte glömma pommesarna. De är jättegoda. Så. Och sen så har vi ju 7 olika köttsmaker här. Köttsmaker. Förlåt. Såssmaker. Men vi vet inte vilka sås det är. Men det är typ bea, vitlök. Kan vi få reda på vilka sås? Vad är det för sås? Här har vi vitlök. Kajon. Alla kan inte se. Här har vi vitlök och kajon. Här har vi ädelost. Här har vi banansås. Här är barbecue. Chili baranessås. Och sen baranessa. Ja, tack. Här är banangrejen då. De här är mina. Sås. De här nu då, Isabel. Mm. Jättegott. Hej då.